Det är söndagen den 30 maj. Och det är morsdag. Morsdag. Det är strålande vackert väder. Den finaste på hela året. Första fina sommardagen. Både igår också, men idag är det ännu bättre. Vi är på väg en massa arbetsbröt här. Så får vi se var vi hamnar. Får vi se. Ja, nu har jag lämnat väg 21. Cyklar hela vägen från Vinsel till Perstorp ut med väg 21. Och på väg här söderut mot Riseberg, Ljungbyhed. Det är en jäkla fin väg den här. Ner mot Riseberg. Det är lite sälsamma. Blå himmel och lite små stackmoln, alltså det är typ 20 grader. Det är väl så skönt. Det blåser nästan ingenting. Vi är i Mellanskåne kan man ju säga, mitt inne i landet. Där är det nästan som bäst. Trevligast att cykla på pitset. Ja, det är ju faktiskt bort, nästan ännu borta vid Härvars kloster. Ljungbyhed. Denna vägen är till fan mer flott. Här kommer vi ju då över Härvard, hör på namnet. Över Rönnå, naturligtvis. Härvard. Det är ett bad. Jag cyklar ut med Ljungbyheds flygfält. Det är större än man tror. En lång, lång landningsbana. Vi har varit vänster. Landningsbana. Det är eka som växer här, en lång radda. Ja, det är flakt här bredvid Söderåsen som man ser där. Söderåsen där som man ser. Vi ska ju upp det sen. Tampas med den. Ja, där är vi snart framme vid Stenestad. Vi har i alla fall en knapp mil till. Och så upp där. Så det tar nog en 20 minuter. Det är nu klockan ungefär 10. Här framme där. I detta läget använder jag normal. Jag behöver mig det. Annars blir jag för rökt. Det är inte så många sådana här backar vi har i Skåne. Så kör man utcykel här. Jag för mig att det skulle ligga på 180 meter där. Cirka. På Stenestad. Och det skulle nämligen vara Skånes högt belägna cirka. Enligt utsåg. Ja, nu går vi upp lite till. Och landskapet öppnar sig. Det är en liten böj här uppe på tuppen. Det är nice. Lite senare här hos oss. Kan ju ha med höjden att göra. Meter mina vänner. Det är fantastiskt. Thank you.
190 här. 190. Ja, just det, börjar titta här på huset. Lite cyklister på USA. Det är ovanligt lite. Jag har ju väntat med mer. Ja, vi har varit fint landskap här. Det är, alltså det är inte mer än 15 kilometer från Helsingborg detta. Kanske 20 kilometer. Det är nära. Ja, lite nu. Jag undrar om den höjdryggen där den tillhör Söderåsen är 30 år. Det är nog en kula för sig själv. Kör rakt fram här vid Gillasväg. Du missminner mig. Man kan lämna in komma här. Gillasväg rakt fram. Stämmer det. Nu är vi uppe på 160 meter igen. Så att detta är ju definitivt en del av Söderåsen. Hon är liksom in bakvägen till Skära led. Sen åker man, cyklar man sista i en serpentinväg. Ja, det är ju Skära led här. Vi ser va. Man ser bara benen ner där. Ja, jag vet inte om det syns tydligare längre bort kanske. Ja. Det är nog en god huvudskörd. Det ser vi banna mig ut i. Det är någon som heter Snälleröd.
Öran har jag precis passerat. Här har vi Hammarforsen. Hammarforsens brus. Det var bra länge sedan jag körde här, det är helt klart. Det var en bra väg. Trevlig väg, det är fint. Oh.